EA och Game Changer, ja, de löser ju att vi får ha spelet tidigare. Så tack till dem, det är klart jag ska säga det i början av den här videon. Jag dricker upp mitt sista vatten, det kan bli tufft. Men tack för att jag ska gå hela vägen i finalen i den här videon. Jajamän, välkomna ska ni vara till nya upload på GG Frolle 2. Fan vad nice att vara tillbaka. 304 poäng ska vi lösa, första draften. Jag är nu inte min första FIFA 21 draft. Har inte spelat någon sån här än. Och ni får såklart, om ni vill, tumma upp den här videon för att nörda ner sig i fot med mig. 4-3-2-1-5-2-1-2-4-3-2. Den har jag ju velat testa till och med till min ultimate team. Så den skulle vi kunna lira. Den blir svinbra. 4-3-2. Visst, inga yttrar, men skitsam. Okej. Okay. Hur bra spelare får man i draften då? Okej. Ja då. Ni ser ju, väl lagkapten. Jajamän. Vi kör Messi. Messi vill jag ju såklart testa på spelet. Det vore sick. Vi börjar med strikers längst upp. Snygg den här var då. Det är en liten blandning av typ gamla foot med nya foot. Okej, då är frågan så här, Bakambu högst, men vi kör väl ändå Paco där ifall vi bygger La Liga då. Inte för att Messi kommer nog passa in från början, men i alla fall. Lasagna är ju bra mycket roligare än Ruben Sobrino. Så är det ju, med 90 pace och Hunter, vi kör där. Skitsam. Även om vi kanske skulle ha länkat. Hur bra spelare får man? Det finns ju inte så mycket specialkort, man glömmer bort det lite grann. Coutinho 83, Bruno Fernandes är ju kul att testa, men då har vi alltså tre olika ligor helt hux flux. Men det kan väl inte spela så mycket roll. Har ni spelat mycket, är det det ni kommer spela mest eller draft? Det är ju ett sätt att få mycket coins i början, utan att behöva lägga så mycket points. Isco då, eller Siers, om vi då ska vi satsa BPL:en då eller? Eller ska vi satsa på något sätt då och köra Coutinho? Siers ser rätt kul ut också dock, vi kör han då. Och så kanske det blir BPL ändå då, om vi ändå har fått Bruno och Siers. Det är ändå de finaste lirarna. Och här fick vi alltså Chaka som bästa. Ah, ja, men då fortsätter vi i Premier League-spåren helt enkelt och ser vart vi landar i den då. Här då, mer Premier League. Höjbjerg och Cork. Men Höjbjerg ser väl decent ut. Lite dålig pace kanske. Bra fysik i alla fall. Och så vänsterback. Alltså, vi är tillbaka med draft. Jag tycker det är rätt nice. Marco, Robertson. Fan vad fint. Nu börjar det ju hända grejer. Matip, Syle, Umtiti, Miranda. Jag kan ju säga att alltså, så här, det är lite tråkigt. Har Syle 69? Han har mer än Umtiti i pace. Alltså, det är lite tråkigt att ta Matip. Samtidigt så är det ju smart för kemin. Vi får försöka lösa kemin i vår första drafter. Anta att det är många svettiga draft också. Ja, det blir Maguire. Så vi kommer nog få det tufft direkt. Vi kanske ryker i första omgången. Som ni har sett på videos tidigare så är ju jag inte heller helt bekväm. Vi kör Malkutter. Malkuit eller Malkue. Jag är inte helt bekväm i spelet än så länge. Jag tycker inte jag är särskilt bra. Rui Patricio, är han bäst? Ja, det är han. Det laggade lite hos Neto där, men Rui Patricio blir det där. Och länkar upp till båda våra mittbackar. Messi får bli supersub helt enkelt. Ink Striker. Den lär det nästan bli, känner jag. Det får vi ta. Den är Ings där, bam. Och nu behöver vi en striker till. Det borde vi kunna lösa, eller hur? Filippa Andersson. BPL, det får det väl bli då på något sätt. Kanske kan spela på någon mittfältposition. Firpo, Emerson, Mehdi, Uribe, El Charavi. Det här är liksom spelare som man aldrig kommer spela med sen. Vi kör väl en Firpo där, bara lägger vi in så länge. Kul. Kom igen nu, striker. Jorginho, Wan-Bissaka. Allan är ju sick dock. Allan är ju sick. Mahrez är ju dock också nice. Men det är ytter och vi behöver ingen ytter. Vi behöver en högerback dock. Det är klart Mahrez kan spela där. Vi har Granit och vi har Höjbjerg. Vi skulle gärna, Wan-Bissaka, vi behöver faktiskt en högerback. Ska vi ta han framför Allan då? Att jag sitter och säger att vi behöver en högerback. Och så sitter jag till Mahrez. Wan-Bissaka, 86 pace. Länka grön där. Det får bli bra, nu behöver vi en striker kvar. Sen är vi klara. Färgerna vet jag inte riktigt vilka det är som innebär bra. Finns det någon som kan länka typ såhär överhuvudtaget? Nej, det finns det inte. Just nu alltså, noll i länk. Det här är sista chansen på striker, är det inte det? Ah, vi har Bernardo Silva. Du lär ju nästan få kliva in och spela då, typ striker. Här. Vi sätter upp den på 100 kemi, men du är på 3 kemi. Såklart inte optimalt. Vad ska man göra liksom? Vad ska man göra? Här fick vi Juan Mata. Theo Walcott har bara 86. Det känns ändå som att han kan förtjäna lite mer kan man tycka. Nu då? Oj, vad är det här för färg? Lila. Då är det riktigt bra alltså. Oh! Vår första ikon. Hej! Den är mäktig. Essien. Klart vi måste välja honom bara som första ikon. Även om liksom... Just det.
Real Sociedad på David Silva också, det är märkligt. Sané ser rätt nice ut, eller hur? Vad hade han? 3-star weak foot, den är lite törrig dock. Essien, det blir istället för... Alltså egentligen är Chaka tröttare kort än Höjbjerg. Så vi gör så istället, även om han är unrare. Då är ju frågan CDM, då skulle man ju kunna hitta. Vi hade alltså Lasagna, vem hade vi mer? Paco. Ah, det blir ändå inte riktigt alltså tillräckligt roligt. Spela Messi på samma i kemi, fast då tappar ju de i kemi. Det blir inget bra. Vi får vara så där då helt enkelt. Kan vi bättra på backarna lite eller? Det känns ju som det. Marcelo, Hume, Alderweireld. Jordi Alba dock. Jordi Alba, men det är fortfarande ingen ytter så det kommer inte hjälpa. Alderweireld är ju bättre än Maguire dock. Så han gasar vi väl där då. Matip är mer i pace, eller 10 mer i pace, och pace är viktigt. Och så sista backen, kan vi, nu är det lila igen, är det något bra då då? Det är det, Sergio Ramos. Den är tung faktiskt. Aspi dock som högerback. Ramos har vi Firpo, men vi har Robertson där, den är ju svårsläppt alltså. Nej, det är, men vi kan ju ta Ramos för rating om vi vill få upp den helt enkelt. Det är bara 185 ratad skåd också. Det är ju också så här liksom lite roligt att det landar så. Vi kör Adrian där, inte för att vi kommer spela honom. Tränare då, kan vi öka någonstans eller? Ancelotti. Nej. Vi kör väl Vicente Moreno där då. Är det någon som inte har full eller? Det är ju, ja, så hade vi en portugis. Det har vi inte. Okej, då tar vi guldtränaren bara för att. Det här är vår drop, 184 i rating. Vi kanske kan lyfta den något genom att sortera upp bänken. Vi kollar det lite snabbt, då ska vi se. Adrian, Filip Andersson. Alltså det är fortfarande 70 ratade vi ska lyfta in på bänken liksom. Nej, det blir det inte. Vi har alla över 80 där. Och det blir en 180, 185. Det är väl där den stannar förmodligen. Du, vad vill vi ha in då? Filip Andersson är fin. Messi är fin. Och jag känner ju att liksom så här, jag Ziyech får gärna vara kvar. Och Bernardo Silva kan faktiskt också få vara kvar. Han får gärna spela cam. Så egentligen Ings och Höjbjerg till att börja med. Eller bara egentligen Ings till att börja med. Fast Ings, har han, nej. Okej. Messi up front med Ings egentligen. Men Bernardo Silva, ska han spela CDM då typ eller? Det kanske får bli så. Kanske för Höjbjerg och spela... Gelson Martin, så har han 5-star har han, ja. Och Filip Andersson har 4-star, 4-star. Ah, ja, vi skiter Custom Tactics, hoppar in i en match. Och ser hur det går. Och vi möter Bale, Salah, Gattuso. Vi har Sterling, Mahrez. Det är offensivt bra. Han har också Stones, Rydiger. Det är bättre Pacer och De Gea i mål. Det är ett bra lag, antagligen också svettig lirare. Det är det jag gissar i alla fall. Vi är igång! Det är första draften på FIFA 21 ju. Det här är ju faktiskt skitkul. Fina Sandefjord som jag har där. Vi gör superstars direkt och vi måste in med Messi i alla fall. Vi fick alltså Messi, superstar Messi. Striker på honom. Vill man ha in dem mer eller ska vi spela dem som är nu? Alltså jag kör ju hellre i så fall Ziyech. Längst upp på någon annan. Han har alltså 2-star weak foot. Skjuter med vänster båda två. Vad svårt. Nej, men vi gör så. Vi spelar så här och så byter vi halvlek i så fall. Får in fräscha ben. Vi testar lite gubbar. Även om de är på helt fel position. Så ser vi hur de funkar. Nu åker vi mot Dreper Deg 89. Jajamän. Det här är ju en... Kan det bli mycket sämre start? Vilken pass han gör och vilken mål han gör. Jaha du. Byter han inte ens göra sina Bale mål i tredje minuten. Okej. Varför känns det som att det här var en väldigt bra motståndare och att vi skulle kunna förlora den första draften kanske? Får vi se till att det inte händer här då. Bredda vidare. Kom igen. Där har vi den faktiskt. Perfekt boll ju. Mot Bruno Fernandes. Vad gör du? Det får jag ju tilt i huvudet för att det liksom är nya kontroller. Det vill jag göra dragback med R1 och så går det inte och så blir det ingenting. Affa! Ah, vad fri han blir! Men hallå, vad gör du på linjen? Varför står du på linjen om du inte ska ta bollen? Lewandowski såklart. Han lär ju vara brutal på nickar i år. Alltså, vi lägger under med 2-0 i första draften. Den ska ju upp oavsett liksom. Jag menar, det är första draften i år och den måste ju visas för världen liksom. Så är det ju. Du, tar dig förbi där. Där, ja, Messi. Och Messi är bortre!
Där har vi en reducering i alla fall. Gött att se Lionel Messi. Det känns som att han bara tar. Han kommer ju ta sig igenom allt i årets spel antagligen. Han rockar också skägget precis som han gör. Målvaktsskägget. Vi behöver få in lite kvickhet. Vi måste få in lite kvickhet. Jag känner vi får göra så där. Om inte Fernandes är bättre. Köra Martins bara för att få in mycket pace där. Vi gör nästan det. Så tar vi Felipe sen i så fall. Istället för Ziyech. Bara för att få in extremt med pace. Vi behöver få upp farten på vårt anfall. Oh, här gör han bort sig. Här gör han faktiskt bort sig. Och bortre! Och där har vi den. Vi har kvitterat. Han gör en blunderpassning. Det är direkt Gelsa Martins. Tur att vi kanske bytte innan. Annars kanske inte pace hade funkat. Här, Messi. Nej! Åh, den går faktiskt ut. Men du borde offside, va, domar? Ja, man... Messi med högen! Oh! First touch finesse på Messi. Vi har 3-2 efter 59 minuter. 30 minuter kvar och vi leder den matchen. Vi vänder runt till 2-0 underläge. Startade segt och nu är vi runt. Att han drar den höger first time finesse. Visst, det är ett bra läge, men det är sjukt ändå. Och är offside? Ja, det är det. Ah! Oh, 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 oh! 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 Där har vi 4-2. Där förhoppningsvis har vi stängt den här matchen. När Gelson Martins med sin brutala pace fintar bort igen. Här blåser han av i alla fall. Och vi är vidare till kvartsfinal i den här draften. Vi förlorar inte första matchen. Kvartsfinal. Oh, dubbla ikoner. Men Essien och Piol igen. Auba. Neymar. Och Salah där uppe. Jäklar. Det här är Mondi som helst. Och Pirri i mål också. Det är ett bra lag. Offensivt. Det är ruggigt farligt alltså. Det här kan bli jättetufft för mina gubbar. Det är ju är någonting som är klart. Vi får se vart det landar. Vi ska i alla fall få in lite spelare. Få upp den snabbt nu då. Där är jag. Kanten, jag ser. Bara han får tid att springa, Silva. Bortre. Boom! Boom! Åh, där har vi lite flax. Vi får med oss returen. Kändes som han... Kom han ut med sin målvakt? Eller vad var det som gjorde att han kom så sjukt nära med målvakten. Det kändes som vi hade tid att trycka den i bortre. Sen snabbt kom Pickford ut. Ja, vi får inte riktigt se på det priset. 1-0 i alla fall. Där då. Messi är ute efter mer. Messi härifrån i bortre. Missar ju inte, skulle jag säga. Det gjorde han visst. Är det hörna eller inkast? Inkast. Det är halva kvartsfinalen spelad nu då. Och vi leder med 1-0. Det känns som matchen står och väg lite grann. Men jag tycker ändå vi har haft ett bra spel än så länge. Jag tycker vi gör det helt okej i alla fall. I det här. Men det är som sagt att man vänjer sig ju inte riktigt den. Det är mycket saker man gör bort sig på helt enkelt. Men vi gör det helt okej i alla fall. Hur är det där mål? Auba är ju hal som en fisk där hon bara letar sig igenom. Jag tänkte jag spela lite mer passivt liksom. Avvakta lite vad som händer i hans anfallsspel. Behöver inte stressa på sig någonting. Det skulle man ju inte ha gjort då, med facit i hand där ju. Är det där liksom? Märkligt. Då den då. Oh, den är perfekt på Martins. Den hittar vi igenom, trodde jag. Det gör vi på någon vänster. Nej! Varför? Oh, ja. Skott på retur, Ziyech. Oh my god, vad vi har krånglat till det. Nu dock. Ey, där får vi ändå in målet. Där får vi ändå in målet 2-1 med Gelson. Alltså vad gör jag där? Vad svettigt det blev. Jag vet inte varför jag skulle krångla till det så. Det blir att man passar för mycket för man vill ha klara lägen. Men vi har mål i alla fall, vi leder. Ah, han är nästan igenom. Han får ju tillbaka bollen och det är deras inkast. Okej. Här dock. Och den är mål. What? Oh my god, vad sjuk han är. Oh no. Vi går ut. Nej. Åh, nej. Oh no. Oh no. Nej, jag får in det. Vad är det? Ah, vad är det som händer i det där spelet där? Nej, inte Messi av alla som tappar bollen. Nej, alla i mitt lag sticker uppåt också. Det här får inte ske. Vad med nu? Han försöker hitta in, han kommer ju hitta in också. Nej, är mål också. Åh nej. Eller? Är det offside?
Det är offside. Det är offside, ni ser var min målvakt står. Det är offside. Det tror jag inte han vet om själv knappt. Vi hittar fram den då till Silva med vänstern. Oh. Det borde vara lugnt och vi kan till och med nästan göra mål när vi får den hörna. Men det här är lugnt, vi är alltså i semifinal på den här matchen. För domaren kommer greppa tag i sin pipa och blåsa av det här nu antar jag. Det gör han. Det blev stressigare än vad jag trodde. Med det där målet som likadant skulle kunna bli ett mål men faktiskt var offside. Vi är i alla fall i semifinal i draften. Och här ställs vi så mycket som mot vadå? 81-91, vilka har vi där uppe? Din far. Okej, Messi i alla fall är det. Rashford, Richarlison. Vi tappar bollen direkt från Messi. Oh my god, vad våra gubbar var startsega. Han kommer ju leta vänster dock, det är ju alltid något. Ah, han kommer hitta mål, han kommer hitta målet direkt. Vad är det som sker? Hur blev det så där? Det var ju visnade avspark och så släpper vi ändå in i tredje minuten. Så sega backar, den här borde vi vara först på. Men ta bollen istället för att vika av då, det är ju mål igen. Det är mål igen. En, alltså Matip mot Messi, det har ju visat sig vara skadligt än så länge. Alltså vad är det som händer, domaren? Här är jag. Här är jag, Gelson Martins första. Oh. Vi börjar hitta in i den här matchen lite nu, okej? Okay? Vi börjar hitta in i den här matchen nu. Kanske om vi kan ha lite... Vi skulle kunna ha lite flax på en hörna också. Sånt där bara för att få med oss någonting. Och det är det vi har också. Nej, nu då. Sista. Åh, oh, vi sätter den faktiskt. Är det offside? Nej, det är mål. Messi igen på en hörna. Vi får faktiskt flaxet med oss. Fira med publiken. Fint att se. Nu är det rörigt i förhållande man försvarsspel, du. Vad är det som händer med bollen? Har den fått såpa på sig, eller vad? Vi går till halvtid. Det står 2-1 i den andra snubben. Börjar starkt, gjorde han 8 skott. Vi kör väl vidare med samma skott i alla fall. Vi får se om vi kommer komma ikapp där. Ett mål i alla fall som fattas. Än en gång, som sagt, det här är en otroligt duktig spelare. Det märks ju. Richarlison! Du, hur ska man försvara sig mot det där då? Det kanske jag ska göra någon sån här snygg mottagning som han brukar göra, ni vet. Bryter den. Nej men, oh my god, vad är det med brytningarna? För de är så buggade, det är helt sjukt. Och där kan vi ju tacka för oss. Där kommer domaren blåsa av och vi åker på däng med 4-1. Det känns ändå rätt rättvist om man säger så. Han var duktig han vi mötte, vi hade inte så mycket. Han får ju till det mycket bättre, mycket mer flyt i finterna när han kommer in och grejer. Jag tror att också statistiken kommer tala för honom en hel del. 13 skott, 12 på mål. Få igenom den. Men vi får se i alla fall vad vi får för rewards för att ha vunnit 2 matcher. Det är alltid något. Jag trodde först vi skulle kanske åka i första med tanke på att det är folk bara med early access som spelar draft som det är just nu. Vi har väl 55 000 coins i vår klubb. Det är inte så dumt ändå. Ett premium och ett premium jumbo. Jag tänker vi öppnar dem nu. Vi har lite mer paket också som vi ser här. Men premium och premium jumbo. Så vi har ett sånt. Ska vi se om vi kan få en rare eller någonting. I alla fall. Alltså så här, det är alltid intressant i början nu. En rare, ingen walkout. Boards har jag inte riktigt listat ut hur de syns än, men det fick vi ingen där i alla fall. Vi får Borja Iglesias, skapligt trött kort om man säger så. Vi gör... det är handelsspärrat. Okej, det var det fel premiumpack faktiskt. Då var det fel premiumpack. Skitsamma, vi kör ett premium jumbo i alla fall för att öppna i alla fall rättmätiga varianter av de hela. Kom igen då. Nej, ingen walkout, men en rare i alla fall. Får se, var det boards? Jag tror inte det. Nej, det var det inte. Okej, vi har Voland där i alla fall. 81 i rating. Så, går nog inte ens Kalou. Vi går nog inte ens plus på det här packet. Vi skickar allt i klubben. Vi snabbsäljer Voland. Och vi, eller varför skickar vi inte han till transferlistan? Tack så mycket för att ni har kollat på dagens video i alla fall. Det var min första footdraft på FIFA 21. Om ni vill se mig drafts, droppa en like. Utan annars så hörs vi i nästa video. Prenumerera förresten om ni är nya på den här kanalen och vill se mer FIFA-content. Så simma lugnt. Alla blulla, good game och boja.